Let's go. Let's start the dinner weather forecast today. Today's forecast, a lot of sunshine, blue skies, marine clouds. Just the perfect day to go outside and relax. That's your forecast. We'll be right back. Yeah, sunny day, sunny day. Vad ska du då? Jag ska sitta på sushi. Det är inte lika bra som den här. Jag går hit, ja. Ha! Det finns uppenbart en gud, hörni. Vi var på bröderna som skulle käka här i Arboga, men... Men det var 25 minuters väntetid och då är det inte värt intresson på bröderna faktiskt. Men så har jag ju sagt tidigare att jag ska aldrig besöka Burger King här i Arboga. Guess what? De har konkat. Men i brist på bröd så får man käka McDonalds. Så vi tar väl det istället, hörni. Ja, så kan det vara ibland. Ska det börja gå undan snart eller? Varför står jag här? Du kan väl säga till innan det börjar gå undan. Ska jag med? Kan man inte välja någon annanstans? Det kommer inte gå undan det här, känner jag. Many moments later. Ja, men jag vet inte vad jag vill ha. Det är inte så bra. Hon sa att det skulle gå snabbt, sa hon. Det här är inte så. Det var det. Chili mayo och cheese. Prova det igen då. Då ska vi se, den där är min. Jag tror att den är skördeträskor som har varit ute i fält i 2 veckor utan att ha fått sett fettsprutan. Lärd, skulle jag säga. Lärd? Mm. Jaha, donken. Kan man alltid lita på gamla donken i samhället. Jag är mätt i alla fall här, ja. Och nu tar vi oss till kvinnor, hörrni. Det här duger inte att hålla på så som kring utanför Arboga en fredag. Nej, vi ses på ett annat ställe, hörrni. Afton på er! Och för er som inte varit här tidigare, så jag som är Mike och alla andra som har varit här tidigare vet också vad det är dags för nu. Det är inte mig de applåderar för, så vi tar det lite snabbt. Det är dags för välkommen fram till Örebroöl. Skål på er! Jag måste skynda mig på för snart börjar de spela igen och det vill vi inte vara med om, så att skål! Vi hörs senare, hörni. Fan vad stressat det har varit det här. Hörni, håll i kanten, vi hörs, så ska jag visa er vart vi står någonstans. Jäkligt nice ställe faktiskt, tycker jag att det är. Så att, ja, nej, nu skiter vi där. Hej då! God morgon på er och välkomna till Örebro och Badköping närmare bestämt. Och ursäkta lite abrupt igår, men det var en massa konserter. Vi bakom mig här borta var det. Och då får vi inte filma tyvärr. Eller vi får filma, men vi får inte lägga ut det för er tyvärr, får jag inte. Och jag vet ju förmodligen att ni har njutit fruktansvärt mycket av pausmusiken från Malmköping. Men tänkte jag skona er från den här gången, gör jag. Hur som helst, vi står här precis ut med Stadsparken Badköping. Och där står vi. Och vi har stått här ett gäng gånger innan faktiskt. Så man står riktigt gött där, faktiskt, gör man. Fin och lummig park att gå med hundarna eller bara sitta och chilla i. Och sen så går man bara, vad kan det vara, ett par kilometer i den riktningen kanske. Så kommer man in till stan. Och även... Stadsparken ligger där borta, gör den. Jag tror inte att det här är Stadsparken.
Ni får rätta mig om jag har fel, men så kan det vara ibland. Mysigt ställe som sagt, va? Och det bästa av allt är när man kommer, som vi gör lite sent på fredagen, det är det att det är gratis parkering. Det tycker vi om. Så det är lite mysigt här. Jag tycker ändå det är fantastiskt att vi får stå så här. Vi har faktiskt dubbelkollat med Örebro kommun och det är helt okej. Okay. Jag har precis varit ute och gått med hundarna och nu ska vi ta och käka lite frukost, tror jag vi ska göra. Och sen så är det nog dags, för anledningen att vi är här, det är för att det är mat och dryckesmarknad här i Örebro. Och jag tror att det är matmarknad borta i Valköping som ligger där. Och det vet ju ni som har varit här tidigare, att vi har varit här tidigare. Och då var det julmarknad här borta. Och sen så tror jag att någon dryckesmarknad borta i stadsparken. Så att vi får väl då spana in det här placet, tror vi ska göra lite senare. Men en fin liten park här i alla fall. Jag tar och visar, vet jag. Häng med. En börjare till. Så, tack så mycket. Älvbörjan. Den tänkte vi om minsann. Den var riktigt smarrig. Satt som en krocketklubba på smalbenet minsann. Förstår ni? Riktigt gött skit. Eva med också, som vanligt. Så jag tog ingen burgare. Jag laddar för pizza. Hon är sugen på pizza. Så vi får se hur det blir med det, men det ger sig. Vi tar väl och slosar vidare här i Valköping och njuter av det fina vädret. Kolla! Vilken himmel! Och den goda maten. Och lite senare ska vi förhoppningsvis njuta av lite god dryck också. Så att stanna kvar och gå ingenstans, har ni. Så vi ses lite senare. Kommer hon när vi var hemma hos Maggans, va? På välkommen hem till Maggans sommarbostadsöl. Har ni sett trädet? Spana in det här klätterträdet. Vi gör ett test igen för att ni ska se hur stort det är. Jättestort. Jag vet att det syns skitdåligt i bild så här, men vilket jävla klätterträd. Ha, vi tar och spana in det. Kolla den där grenen där borta. Man kan nog klättra hela vägen
dit ut. Ja. Skit i det här nu hörni. Nu ska vi gå och dricka öl. Jag tror det är öl. Det kanske blir någon dryckesmarknad. Var det Eva? Eva tänker inte dricka öl, men jag kommer dricka öl i alla fall, tror jag. Jag vet inte om du kommer kunna sända det, för jag har Magnus Uggla i bakgrunden. Ja, men jag kommer dricka öl, men skiter i Magnus Uggla. Så skiter vi det. Och så den där igen, jag ber om ursäkt. Nu avsluta här, för nu börjar Eva pladdra lite väl mycket. Hej då! Nybakt också. Och en champignon vi var ute och plockade i parken här igår. Det här är kantareller. Ja, därför ni hörde ju länge från början med. Kantareller, mums. Ja, jag har plockat dem. Ja. Det finns med på film, gör det. Ja. Mm. Och så bageri-fraller. Det är praktiskt med att stå i stan. Ja. Nej, nu ska vi ta och gå ut med hundarna, hörni. Ja. God morgon på er. Eller god förmiddag. Nej, vi säger god morgon, gör vi fortfarande faktiskt. Jaha, en helg i Örebro och camping lite centralt. Alltså nu är det inte camping, det vet ni om, reglerna. Vi har ju parkerat och vi har därmed inte ställt ut några möbler. Jo, vi gjorde faktiskt det. Vi tog ut en filt och la oss på gräsmattan här igår. Gjorde vi efter vi hade varit på matmarknaden. Som jag för övrigt kan rekommendera faktiskt. Det är ett trevligt litet evenemang faktiskt med Vadköpings matmarknad. Man får gå runt och provsmaka lite och man hittar på lite gött. Och själv åt jag en älghamburgare som var mycket bra, var den. Sen så gick vi som sagt och la oss och jäste lite grann på gräsmattan här och hade lite gött i solen. Och sedan så gick vi bort till Stadsträdgården, tror jag det heter, som ligger där bortåt mot stan till. Och där så hade man en dryckesmarknad. Vi provade faktiskt en gin och tonic med peppar och gurka. Kan se den här kan ni göra. Den var lite god faktiskt. Underskattat med gurka kan jag säga på riktigt. Det var gott, var det. Gott skit. Vi åt även en sån här flatbread pizza, tror vi käkade. Som var vildsvinskött på. Och så var det lingon och picklad lök. Och ja, låter inte jätteexotiskt eller jättegott, men den var god. Riktigt god faktiskt. Så att det var väl helgen i det stora hela i Örebro faktiskt. Och just här på Skyttegatan kan jag faktiskt rekommendera att man står fantastiskt fint in till. Jag vet inte om det här är stadsparken faktiskt. Jag är lite osäker, men parken utanför Vadköping. Så att så ska man besöka Örebro, så rekommenderar jag absolut att man kan stå här. Relativt centralt har väl, jag kan ta 15 minuter kanske att gå in till stan. Kan du göra det? Maybe. Men det är en fin miljö här också faktiskt. Stadsparken är ju fantastiskt vacker och ombonad var ordet jag sökte. Tack för att ni påminner mig. Hörrni, nu ska vi ta och packa ihop här, så jag får tacka så hemskt mycket för er som har tittat. Och glöm inte bort att prenumerera. Det uppskattas väldigt mycket att göra det. Gärna en tummen upp. Och nästa helg så ses vi på ett helt annat ställe, gör vi. Och ett inte alls lika lugnt evenemang blir det inte.
Så att glöm inte bort den här lilla klockan också, hörni, så ni inte missar den filmen. För ja, det blir ingen vänlig helg, blir det inte. Ja, Glenn Mikael. Hörni, tusen tack för att ni har tittat. Nu packar vi ihop det här och så drar vi hemåt. För vi ska åka och tömma vårt gamla hus som är det sista kvar på nu faktiskt. Så ses vi nästa helg, hörni. Ha det bra så länge. Ciao!